Vad duktig du är. Vad du är duktig. Det är samma färg på golvet som det är på hundarna. Mm. Åh, vad du är duktig. Ja, men ta Pippi då. Ja, men ta Pippi. Åh, vad du är duktig flicka. Vad är det? Det är svart. Jag har svagat. Jag vet inte.